Hallå, hallå. Jag är på gång och ska göra en liten kniv åt min son som säger att han vill lära sig att tälja någon gång. Och det är en vecka till jul, så jag tänkte göra en enkel kniv. Och då tänkte jag passa på att ha en liten knivmakarskola. Vi kan väl säga så här att första objektet blir en väldigt enkel kniv. Det blir ett knivblad av cayennebrädseln. Ett laminerat blad, ganska kort. Jag brukar ha betydligt längre knivar, men det här är ju en som vill lära sig. Så att han behöver ju inte, han ska ju inte kanske börja med att tälja de svåraste grejerna, och behöver kanske inte den där längden på knivbladet som man vill ha när man är proffs och täljer massor med saker för att sälja. Så det här knivbladet är, det är ju 5,5 cm, så det är inte alls så illa faktiskt. Det ska vara ett enkelt träskaft. Och sen ska det vara en sån här, ett äggskydd bara av näver som man trär på så här. Så att det blir ingen kniv man har i bältet, utan det blir en kniv som man lägger i sin påse eller sin täljutrustning. Det blir en sån koltkniv kan man säga. Sen står jag här med två klassiska knivskaftsmaterial. Här har vi en alrot. Och det är liksom rotstammen från en al som har växt nere i en. De står ju ofta nere i lite sanka marker och så här. Och här har jag sågat loss en bit, och man ser ju vilken otroligt fint material det är. De har ju dels de här vilande knopparna som kallas för fågelögon då. Fågelögonlönn har man ju hört om, faneret, som är såna här knoppar då som bildas som ögon här. Och sen är det de här strålarna, när de här liksom växer ut då och blir som små knottror på rotknölen då. Sen har vi då några bitar med björkmasor här. Och björkmasor är ju väldigt, väldigt så här skrovlig och bucklig på ytan. Och man ser ju verkligen på den här biten hur liksom det är som om barken har växt in i själva träet då. Bildat det här mönstret som man ser. Ändan ser ut så här. Det går som strålar av bark ut så här. Och på den här har jag ju hyvlat lite som man ser de här barkinslagen och strålar och sånt som går in i materialet. Nu är det ju så att jag hade redan en bit här som känns lite lagom till den här kniven. Den är 11,5 cm lång. Man brukar säga 11 cm för ett knivskaft. Och den är 35-37 mm gånger 32 ungefär, så att det ska räcka till ett knivskaft. Sen går det ju lite barkinslag här. Jag får hoppas att de försvinner med tiden. Jag får ju fundera lite på hur jag ska lägga knivskaftet, men jag tror att jag ska göra så här ungefär, så att
Det här barken här borta kanske kommer längst ut i toppen på kniven. Nu är det bästa om man har ett perfekt knivskaftsämne, men jag tänkte ta det här som inte är så perfekt, för att det ska ju bli en brukskniv det här. Nu har jag ritat upp lite här på den här träbiten, och dels har jag ritat upp tången, att bladet ska sitta så här ungefär, och hur bladet liksom ska hänga. Om jag nu gör skaftet här, så blir det en bra linje liksom med bladet här. Sen har jag gjort en centrumlinje här på ovansidan, som jag vill att bladet ska följa då. Och sen har jag ritat upp tjockleken, kan man säga, på tången. Hur jag ska borra och såga ut det här. Så att man kan sticka in bladet här. Så nu ska jag borra det här och sen såga ur för tången här. Här har jag då mitt lilla borr- och filkit för knivar. Så, och då är det en del långa borrar så här. Några stycken. Lite extra längd på dem så. Här har vi en ganska tunn borr. Det här bladet är ju rätt så smalt. Rätt så tunt. Eller tången menar jag. Så. Så att den här till och med är ju lite för tjock. Ska se om jag ska ta en ännu mindre. Sen så har jag en rasp här som jag har gjort av en sticksågblad. Och här är en ännu mindre liten rasp. Nu så är det så kallt här, så jag vill verkligen komma igång med det här. Och borra, raspa ur och så åka hem till värmen. Jag har satt upp den här så att jag kan kika efter den här centrumlinjen jag har. Den här borren är kanske lite för tjock för den här tången, så att det kanske blir lite glapp här. Nu får det gå undan lite. Jag kan sikta efter den linjen, och så kan jag sikta efter den här linjen som tången ska ha. Så. Och sen så får man börja borra lite försiktigt så här. Och det är ju bra. Då ska vi börja här och raspa upp det här hålet. Och början brukar vara lite svår, så att man får liksom försöka så här och nu är ju som sagt var det här hålet lite större än vad tången egentligen är, så att det kommer bli lite det kommer bli lite glapp här, och därför kan jag lika gärna ta den lite bredare raspen här. Ska se om den är, nej, den är nog, den funkar nog.
Så. Jag har kommit in dit. Och tången är ju betydligt längre. Sen kan man ju göra så att man filar av tången lite grann. Men jag ska prova att inte göra det här för att det känns lite jobbigt. Nu ska vi se, nu går den dit in. Så det är lite kvar. Nu när jag sitter här och raspar och testar det här bladet så är det hög tid att jag tejpar det nu. För jag har inte gjort det ännu. Och det är liksom en väldigt smart grej att göra. Ja, det är ganska mycket där på i höjd här. Och nu kan jag kika lite också hur jag tycker att det liksom sitter bladet i förhållande till det jag har ritat upp här. Det känns ganska bra. Så då kan jag fortsätta och raspa här. Så jag kan ta lite på nederkanten. Så. Längst bak du tar i. Jag tar den här lite längre raspen. Det känns som att jag är väldigt djupt inne och raspar nu. Det borde snart på det här ge resultat. Nu ska vi se. Och lite längre gick den in. Ja, nu har jag kommit så här långt så att det är några millimeter, 7 millimeter kvar kanske tills bladet går in hela vägen här. Så att jag får bara fila vidare och kanske borra lite grann också. Och sen kan man ju tänka sig att om man knackar in det så går det lite längre in. Men det är kanske lite för mycket än. Så att nu går bladet ner hela vägen här. Och det är väldigt viktigt att det gör det så att det inte blir ett släpp mot där bladet ansluter till mot ja, där tången ansluter mot här. Så det ska ju ligga emot träet ordentligt så. Och sen får man ändå trycka fast det lite så det är bra. Den här delen är ju inte... Har inte jag fixat till nu så att den ska ju filas ner och putsas och så här. Så här kommer det ju försvinna lite material dessutom. Nu hade jag ju en lite borr som var bredare än bladet så att det sitter lite så här. Men då kommer jag sätta kilar här när jag limmar det. Och de kommer bli nästintill osynliga, men lite fusk är det ju faktiskt. Men det här bladet, den här tången är ju inte mer än några millimeter tjock. Så att det är lite svårt att få en superpassning här. Så, då ska jag göra kväll.